Blanché och det här är deras demisec. Där vinhuset grundades 1734 men köptes av Pierre Charles Tavernier på 30-talet och fick då namnet. Man lyckades överta det här huset mitt under rådande depression, vilket gjorde att man faktiskt lyckades tillskanska sig ganska stor vingårdsareal. Och på 60-talet så utvecklade man det här ytterligare och ökade på sin kvalitet. 2005 så gjorde man något lite knepigt, då valde man nämligen att sälja det här huset till The Starwood Hotel Group och det här var inte populärt i champagnekretsar. Så redan ett år senare så köpte faktiskt Tavernier tillbaka sitt hus och sitt märke. Så att nu är det återigen så att säga ett familjeägt champagnehus. Man jobbar med väldigt mycket hållbar vinodling naturligtvis och har väldigt många olika tekniker för att minska på användandet av herbicider och pesticider till exempel. Och man har ungefär 300 hektar vinmark, vilket är rätt mycket. Och i de vingårdar där det är praktiskt möjligt så har man helt enkelt då bytt ut traktorerna mot verkliga hästkrafter. Men här vill man ändå gå lite åt någon sorts dessert. Jag kan tänka mig att det här skulle vara väldigt gott till vissa ostar. Mm. Men jag kan också tänka att det skulle vara jättegott till en makaron. Tänker du på speciell färg på den? Ja, kanske grön. Kanske någon liten lysgrön. Ja, nu har jag inte bakat själv så nu kommer ingen film. Jag hade önskat att det hade varit jag. Nej, de här har jag köpt. Det har du visst. Jag såg att du stod och slet med den här. Så här fint kan inte jag göra. Det här är lime makarons. Nu är de köpta på Gunnarssons. De är oerhört omtåliga. Det är som att äta ett litet mål. Men ni får ju ta ett bett här då. För det här tänker jag, när folk håller på och gullar på Alla hjärtans dag, man ska sitta i badkaret och kladda med jordgubbar som är doppade i choklad och så har man köpt liksom någon supertorr champagne på Systembolaget, så är det en bedrövlig kombination. Fastän det fattar man inte, för då är man kär och lite små. Cecilia, ja. Har en fråga under det. Men den är inte riktigt som vi förväntar oss. Oj, spännande. Stämmer att jordgubbar stärker smaken hos champagne? Nej, det är alltså, i min värld absolut inte. Nej. Därför att det är så här, problemet är att jordgubbarna är för söta om du har en torr champagne. Alltså om vi räknar med att det är torr champagne, så blir det så här, sött och sött blir mindre sött. Jordgubben som har socker kommer att bli mindre söt. Mm. Men vinet som inte har socker kommer att bli surt. Mm. Så att, uppleva som surt. Ja. Och så vidare du inte har något sånt här. Det här skulle funka jättebra med jordgubbar. Och funkar också jättebra med den här lime. Med den här lime supergröna. Ja, men sött behöver sött för att vet för du, fungera. Får jag äta på din istället? Ja, jag vill gör inte, så, men jag vill inte ha så mycket. Nej, jag tar kör på. Super, det här är ju en bra kombo. Så det här med de här jordgubbarna hade varit ljuvligt. Ta lite mer av jag ska inte ha så mycket. Så. Ja. Och den har ju så här lime, lemon curd. Och den här lilla frasiga, lite maräng. Men gud vad det där var gott ihop. Återigen, då har man också så fort man hittar kombinationen. Det här, om man förväntar sig något snustort, brytt natur. Nej, men det är som du säger, det är ett helt annat vin. Ja. När du får den här sötkicken från en makaron här eller från jordgubbar möjligtvis med viss för det är vinet torrt. För här, ja, det här är exakt. Vansinnigt gott. Och då finns det ju någonting i frukten som lyfts genom sötman och syran finns där som en rensare. Jag tänker på Cecilia heter hon, va? Jag tänker så här, om det är det här du är ute efter så är svaret ja. Då tror jag absolut att en jordgubbe kan förstärka smaken i champagnen om vi är inne på en sån här typ av champagne. Tänk om det är demisec eller något annat. Är det något annat? Ja.